kväll får man väl säga att Brynäs har haft det tungt denna säsong. Men tro det eller ej, det finns lag som har det ännu tyngre. Hallstahammar i division 3 Västmanland till exempel. Laget har vunnit en match på 5 år och kan nog betecknas som Sveriges sämsta. TV4-sporten följde de tappra hockeyamatörerna vid senaste hemmamatchen. Ja, vi ska hålla under 15 i alla fall. Det ska vi försöka göra. Nu stack han ut hakan, ska ni veta, Hallstahammars spelande tränare Peter Wahlström. För så bra brukar det nämligen aldrig gå när HSK spelar hockey. Efter 5 år av harvande med Hallstahammar, förmodligen det enda lag i Sverige som har klivit upp från division 4 till division 3 utan att ta en enda poäng. De blev nämligen tvingade till det när serien lades om. Nej, det är enkel. Johnny, skulle du vara med då? Nej. Har du din axelskydd där? Ja. Ja då. Nej, då ska jag låna. Du får låna minna, hur fan smalare det är. Fan. Den här kvällen alltså match mot Sala, men ord som seger, det är ingen i det här gänget som tar i sin mun. Och sen har du Ove Eriksson, han kommer väl? Ja. Bänknutning, det kan väl knappast vara troligt i ett lag som Hallsta. Vad är Johnny Buma? Nej! Jo då, kommer du skosna en dag när han kommer åt. Det är otroligt. Det här börjar jävligt bra. Gör det. Och fortsättningen blev inte mycket bättre den. Det tog 25 sekunder innan gästerna i grönt gjorde 1-0. Men Sala är trots allt ett bottengäng de också. Och det finns målhungriga spelare även i Hallstahammar. Jonas Lehmann till exempel som får ett pass här. Spelade ju 5-4. Jag stod framför mål och fick backskott in mot mål. Då bara sätta han. Hur kändes det? Skönt. 10-2 efter den första perioden och 16-2 efter den andra. Ingenting kunde stoppa Sala. Framförallt inte Hallstaspelarna. Var tror du det landar idag? Ja, blir det under 30 jag glad. Den här gången stannade vid 21-2, 19 mål upp. Det får man väl ändå kalla ett fall framåt. Vad säger man? Ja, det är ju våra vanliga resultat, så det är ingen nytt. Men stundtal spelar vi bra. Imorgon tränar vi och då tar vi nya tag. Det är glömt imorgon det här. Satsar vi på nästa match. Och den spelades ikväll mot Skultuna. Enligt våra rapportörer så gjorde Hallstahammar en stor match och förlorade knappt. Med 14-3.